I Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Välkommen till årets julbön. Den är digital och inspelad i förväg, men den är från Linköpings domkyrka och i samklang med kyrkans tradition. Psalmerna kommer att textas, så sjung gärna med. Julens sånger, de gör gott för själen. Kollekt kan du ge genom Swish, och den går till ACTS julinsamling, alltså till Svenska kyrkans biståndsarbete. Vi börjar vår julbön i Jesu namn med att sjunga Nu tändas tusen juleljus. Vi lyssnar till Guds ord i dagens gammeltestamentliga läsning. Så skriver profeten Jesaja. Det folk som vandrar i mörkret ser ett stort ljus. Över dem som bor i mörkrets land strålar ljuset fram. Du låter jublet stiga. Du gör glädjen stor. De gläds inför dig som man gläds vid skörden, som man jublar när bytet fördelas. Oket som tyngde dem, stången på deras axlar, förtryckarens piska bryter du sönder, som den dag då Midjan besegrades. Stöveln som bars i striden och manteln som fläckats av blod, allt detta ska brännas, förtäras av eld. Ty ett barn har fötts, en son är oss given. Väldet är lagt på hans axlar, och detta är hans namn. Allvis härskare, gudomlig hjälte, evig fader, fredsförste. Väldet ska bli stort, fredens välsignelser utan gräns, för Davids tron och hans rike. Det skall befästas och hållas vid makt med rätt och rättfärdighet, nu och för evigt. Herren Sebaots lidelse skall göra detta. Så lyder Guds ord. Gud, vi tackar dig. Here.
Lyssnar till julens heliga evangelium, så skriver evangelisten Lukas. Vid den tiden utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen upp till Judeen, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda. Och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och la honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härberget. I samma trakt låg några herdar ute och vaktade sin jord om natten. Då stod Herrens ängel framför dem, och Herrens härlighet lyste omkring dem. Och de greps av stor förfäran. Men ängeln sa till dem: "Var inte rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje. En glädje för hela folket. Idag har en frälsare fötts åt er i Davids stad. Han är Messias, Herren. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger i en krubba." Och plötsligt var där tillsammans med ängeln en stor himmelsk här som prisade Gud. Ära i höjden och Gud, och på jorden fred åt dem han har utvalt. När änglarna hade farit ifrån dem upp till himlen sa herdarna till varandra: "Låt oss gå in till Betlehem och se det som har hänt och som Herren har låtit oss veta." De skyndade iväg och fann Maria och Josef och det nyfödda barnet som låg i krubban. När de hade sett det berättade de vad som hade sagts till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad herdarna sa. Maria tog allt detta till sitt hjärta och begrundade det. Och herdarna vände tillbaka och prisade och lovade Gud för vad de hade fått höra och se. Allt var så som det hade sagts dem.
Så lyder julens heliga evangelium. Lovad vare du, Kristus. Julen är framtidens högtid, en längtans högtid. Ljuset lyser i mörkret och det ger oss en riktning att gå i. Vi människor är i grunden ljusvarelser. Vi söker oss i ljusets riktning. Framtidshoppet, det skiner igenom i julens alla texter. Jesaja-texten som vi lyssnade till nyss, den sätter en sorts julens grundakord. Natten ska vika där ångest nu råder. Det folk som vandrar i mörkret ska se ett stort ljus. Över dem som bor i mörkrets land strålar ljuset fram. Det är hoppets ord om framtiden. Stöveln som bars i striden och manteln som fläckats av blod. Detta ska brännas, förtäras av eld. Det är fredens ord om framtiden. Mitt i nuets kaos och osäkerhet så får vi med Guds hjälp sträcka oss in i framtiden. Gud kommer helande och nya möjligheter. Kommer tröst och med livsmod. Är det konstigt att det nyfödda barnet står i centrum för julen? Det nyfödda barnet är skapelsens bekräftelse av att livet har en framtid. Julen är framtidens högtid, men den är också nuets högtid. Så stora förhoppningar knyts till denna korta tid på året. Så blir den då succéernas tid och besvikelsernas tid. De tindrande ögonens tid och de glansiga ögonens tid. Mitt i det nu som en gång var i Betlehem så föddes barnet. Jesus föddes inte i största allmänhet utan just då och just där, unik i sin födelse. Men ett tecken på det som hela tiden finns, en närvarande Gud. I vårt nu, i ditt och mitt nu. Inte bara i den speciella jultiden utan i alla vardagens skrymslen och vrår. En Guds nu genomandat av den osynliges närvaro. 2020 års nu, det liknar inget som de flesta av oss har varit med om. Men Guds eviga nu, det finns också här. Succé eller sorg, tårar eller tindrande ögon. Gud är mitt ibland oss. Julen är framtidens och nuets högtid. Men visst är julen också det förgångnas högtid. Som julfirare så ställer vi ju in oss i en flertusenårig tradition av människor som samlas runt krubban. På olika sätt och med olika bevekelsegrunder och olika perspektiv så är vi här. Men vi är här. Idag digitalt, men med oss har vi våra stämningsminnen från tidigare jular. Och genom seklerna så har människor suttit i mörka kyrkor med fladdrande ljus. I krigets, svältens och pestens tid. Också i den inre nödens tid, under välståndets yta. Så har människor hört julevangeliets ord och Jesajas hoppfulla maningar. Många har tänkt, ja, så är det. Eller så vill jag åtminstone hoppas att det ska bli. Gud, låt natten vika där ångest nu råder. Låt det folk som vandrar i mörkret se ett stort ljus. Och låt ljuset stråla fram över dem som bor i mörkrets land. Som sagt, är det konstigt att det nyfödda barnet står i centrum för julen? Det nyfödda barnet, det är skapelsens bekräftelse av att livet har en framtid. Framtiden, nuet och det förgångna. Julen håller samman då, nu och sedan. Vårt nu, det ser ut som det gör. Genom historien så har människor suttit i kyrkorna uppfyllda av sorg och rädsla och glädje. Vi sitter här liksom tillsammans med dem.
och man har sträckt sig in i framtiden. Gud, du kom som ett barn. Då visar du att framtiden finns. Och i osäkerhetens nu så får vi väl be med det klassiska talesättet. Gårdagen är förbi. Morgondagen har du inte sett. Men idag hjälper Herren. Vem har tänt en stjärna som speglas i ditt öga? Vem tog mörkret bort i hedars blick din första natt? Vem har flätat kronan av strå omkring din panna? Vem har fört revise till vårt stall, min kära skatt? Tusen små, är du han de väntar på? Du, mitt lilla barn, en ängel givit namn. Är det jordens dolda skatt? Jag har fått skydda. Som jag gungar i min famn.
speglas i ditt öga. Himmeldiamanten över staden Betlehem. Låt oss be. Gud, vi ber om ett nyfödelsens under mitt i den mörkaste tid. Vi ber om hopp och tillit till ljusets seger när mörker och sjukdom tycks triumfera. Vi ber om mod att pröva fredens vägar med det gemensamma bästa för ögonen. Vi ber om hjälp att tro på den vapenlösa kärlekens seger när fred och rättvisa råder. Vi ber om öppna sinnen för julens under, att du möter oss i ett nyfött människobarn som i sin utlämnade maktlöshet är fredsfursten och hoppets tecken i den värld du älskar. Gud, gör oss till ambassadörer för julens rike i tro, hopp och kärlek. I Jesu namn. Amen. Tillsammans ber vi: Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen.
Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen.